Om du är på jakt efter en kompakt prisvärd router som inte tappar uppkopplingen, då kan RUT 240 vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Om du är på jakt efter en robust router som inte tappar uppkopplingen, så kan ju Teltonikas RUT 240 vara ett klart intressant alternativ. Och i den här filmen tänkte jag gå igenom RUT 240s egenskaper, vad som döljer sig i paketet och hur du konfigurerar den här routern för att komma igång med de grundläggande egenskaperna. Jag tänkte också berätta lite mer om dess tekniska egenskaper. Den levereras i en kartong som innehåller då en quick guide. Du får en kompakt 4G-router, vi ska titta närmare på den alldeles strax. Tillsammans med den två stycken antenner för 4G som är märkta Mobile och en antenn för Wi-Fi som är märkt Wi-Fi. Dessutom medföljer då nätaggregat, en SIM-kortsutpetare för att ta ut SIM-kortet eller trycka in reset-knappen på routern och dessutom då en nätverkskabel. Här har du allt som du behöver för att kunna komma igång med RUT 240. Om vi tittar närmare på routern så har den här routern då två stycken nätverksportar i botten. Den ena nätverksporten, den kan vara LAN och den andra kan vara WAN. Eller så kan båda två vara LAN, vilket då gör att du kan använda routern lite grann som en switch. Routern, den spänningsmatas antingen via den här Molex-kontakten längst ut här och då med det medföljande nätaggregatet. Alternativt så kan man då köpa till en kabel för fordon eller om man har en befintlig strömkälla på plats. Routern kan också spänningsmatas via den ena LAN-porten här. Och den porten kan då spänningsmatas via något som kallas för Passive Power over Ethernet. Det vill säga man tar strömmen via nätverkskabeln. Nu fungerar den inte med alla typer av Power over Ethernet, så gå inte och köp ett vanligt Power over Ethernet-aggregat och koppla till den här, för då kommer routern att gå sönder, utan du behöver någonting som har stöd för passiv Power over Ethernet. Mellan nätverksportarna och strömmatningsporten så finns då SIM-kortshållaren. Och ovanför SIM-kortshållaren så sitter också fem stycken lysdioder som gör det möjligt att se vilken signalstyrka man har på platsen. Och sen finns det också en powerlampa. Så i den här regionen så hittar du de statuslampor som du behöver för att kunna avläsa hur routern är uppkopplad. Och om vi tittar på omstående sida så har routern då två stycken 4G-antenner och en stycken Wi-Fi-antenn. Och däremellan en reset-knapp om du av någon anledning skulle behöva återställa routern. Tack vare att routern har de här antennkontakterna så är det också möjligt att komplettera med någon form av yttre antenn för att till exempel montera in routern i en kapsling eller om du vill montera den långt inne i ett hus till exempel. Den här routern den erbjuder uppkoppling via 4G med en hastighet på ungefär 150 megabit per sekund som teoretisk maxhastighet. Den har ju också inbyggd Wi-Fi och Wi-Fi erbjuder uppkoppling via 802.11b, g och n. Och den här routern har då ett 2,4 GHz nätverk inbyggt. Jag brukar säga att den här routern den kan du använda med Wi-Fi upp till kanske 10 användare. Är det så att du ska använda mera än så eller kräver väldigt mycket av din router, då tittar du på en router med lite vassare processor och som erbjuder lite mer kapacitet. Om du skulle vilja montera den här routern på ett smart sätt så går du att köpa till DIN-fästen då för att montera den på DIN-sken och det finns i både plast och metall. Sen finns det också ett fäste med fästören som gör det möjligt att montera den på ett apparatskåp eller på en vägg eller vad du nu vill skruva fast routern i. En del använder den här också när de installerar den här routern i fordon. En del tycker det är bra att komplettera med den här strömkabeln som gör det möjligt att strömmata från en egen strömmatningskälla. Dessutom så finns det en rad olika intressanta kapslingar till RUT 240. De här QMAX och QSPOT gör det möjligt att sätta in routern i kapslingen och strömmata allting via Power over Ethernet. Den här har inbyggd antenn för Wi-Fi och finns då i riktantenn och rundstrålande. RUT 240 den erbjuder upp till 150 megabit per sekund och den kopplar upp sig via 4G-nätet. Finns inte 4G på platsen så har den fallback till 3G och GSM. Routern har två stycken nätverksportar och dess kapsling är IP30-klassad. Den har ett Wi-Fi via 2,4 GHz som kopplar upp sig via 802.11b, g och n. Som tillval finns både DIN-fästen och väggfästen. Routern har en stycken SIM-kortsplats, den har 2 års garanti. Routern kopplar upp sig med en teknik som kallas LTE Cat 4 som erbjuder upp till 150 megabit per sekund.
Som tillval finns en övervakningstjänst som heter Teltonika RMS. Du kan spänningsmata routern via dess spänningsmatningskontakt där också finns en larmingång och en utgång för att styra olika elektriska förbrukare. Annars kan routern spänningsmatas via passiv power over internet på LAN-port 1. Routern klarar minus 40 till plus 75 grader och den har två stycken LTE-antennkontakter med SMA-hona. Det finns också en anslutning för wifi-antenn som har RP-SMA-hona. Routern har en 400 MHz-processor och 64 MB RAM-minne. För att konfigurera RUT 240 måste du först starta en webbläsare. För att logga in i routern skriver du in 192.168.1.1. Och då dyker den här inloggningsrutan upp. Om den rutan inte dyker upp så har du förmodligen angett en felaktig IP-adress i din dator när du har satt in datorn på rätt nätverk. För att logga in i routern skriver du in admin och admin 01. Du loggar in och första gången du loggar in så kommer routern att be dig att ange ett annat lösenord. Så när du har ändrat det så klickar du på save och här kan du sedan gå vidare med en enkel setup wizard. Jag väljer att synka tiden med min dator. Jag går vidare. Här kan man då ange om man har en speciell operatör. Till exempel finns inlägg för Telenor, Tele2 och Telia här. Och sen kan du skriva in vilken IP-adress du vill ha. Och här under steg 4 kan du då sätta upp vilken Wi-Fi SSID som routern ska ha. Och som sista steg så kan du välja om du vill använda Teltonikas tjänst som heter RMS. I det här läget så får du upp precis allting som du behöver se och konfigurera på din router. Väl har gått igenom den här wizarden. Du kan se hur länge routern har varit igång och så vidare. Du kan se vad den har för dataanslutning, vad den har för signalstyrka och så vidare. Och är det någonting som du skulle vilja ändra så kan du antingen gå in på detailed information eller på kugghjulet för att konfigurera någonting. Till exempel om du vill ändra någonting på nätverksinställningarna. Och för den lite mer avancerade användaren så finns det alla möjligheter att ställa in olika funktioner i de olika menyerna här till exempel. Den här routern den är både stabil och säker. Den har en rad inbyggda funktioner för att automatiskt starta om uppkopplingen skulle gå ner. Och skulle du vilja starta om den på distans så finns det möjlighet att skicka ett sms till den för att starta om den. Och om du har ett lite mer krävande system där du kanske vill vara helt säker på att routern alltid är uppkopplad, då kan du köpa till en molntjänst som heter Teltonika RMS. RMS gör det möjligt att övervaka routrar i drift och se status på en router just för stunden och även sätta triggers om du till exempel får någon form av avvikelse, signalstyrkan som går ner eller vad det nu kan vara för någonting. Den här routern använder du om du har ett antal användare som ska koppla upp sig via 4G. Den har ju inte den snabbaste processorn av de routrar vi erbjuder, men den erbjuder ett bra grundpaket. Och är det till exempel frågan om att koppla upp maskiner, fastigheter eller andra typer av lite mer industriella processer, då är RUT 240 ett väldigt bra alternativ. Den här är en bra grundrouter för den som vill koppla upp enklare typer av process. För att summera då så RUT 240 är en kompakt och robust router. Den är tillverkad i EU och den erbjuder en väldigt stabil uppkoppling för den prislappen den har. För mer information om RUT 240 eller om jag har glömt något i den här filmen så besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och vill du ha kontakt med oss så slår oss en signal på 08 659 4300. Tack!